Hur känns det, Hanna, att vara Kolmårdens delfinarium? Det känns bra. Vi har... det är snart det dags. Yes. Här ser vi delfiner. Lite. Vad är klockan? Måste fila. Den går inte mycket för. Ja. Hannes klocka är 12 minuter och 4 om jag får säga. Det gör jag. Ja. Jag ska filma lite grann den synfågeln så jag sparar det här lite. Säg hej då till kameran, Hanna. Hej då.